Tjena! Skulle jag vilja visa ett program som jag håller på att bygga på. En Magic Gathering-grej som gör massa trevliga saker. Till exempel, du kan söka på Magic-kort. Frisökning då. Allt som har med Lord of E dyker upp här. Lord of Extinction från Alola Reborn och även någon Konda från någon sån här Samurai-expansion. Allting som har med Emrakul att göra ska vi se som kan komma upp här då. Den sticker ut och hämtar kort från nätet och data från nätet så samtidigt. Så brukar ställa in här då så att man tar lite färre åt gången. Allting som rimmar på Emrakul dyker upp här. Även dubbelsidiga kort kan man visa båda sidorna då om det är så att det finns. Även meldgrejer ska väl funka på det. Ta bruna till exempel tror jag väl är en sån här meldtjej. Del 1 på bruna, del 2 då som blir del 3. Kan söka efter typ då på kort. Så type då som elf är en type. Finns 400 elfs ser jag. Det går ju att ställa in då om vi inte vill träffa så många elfs. Typ att vi väljer alla elfs som inte är gröna. Så dyker upp 24 alver istället då. Som inte är gröna. Det går ju att, ja, vi bara vill se de som är gröna och är svarta. Och då har vi 20 alver som ser sådana ut. Då skulle vi ta bort blå då så skulle ju Leovold försvinna ifrån sökningen. Det ser ut som att det stämmer bra ja. För det söka på text då i textlådan på kortet. Devoid till exempel. Devoid som är specifikt de här färgerna vi har ställt in också då. Om vi väljer att den tar alla färger som finns då så 100 träffar får vi då. Man kan ju ställa in kort med power högre än 7. CMC mindre än 9. Söka på något djur som är det som är grönt eller se vad som händer då till exempel. Då finns det 45 kort som är det då. Måste vara grönt och ser sådär ut då med de här statsen så att säga. Mindre än CMC9. Råkade jag söka där igen på samma sökning tror jag. Ja, om vi resetar det där så kan man ta alla dem med en toughness mer än 7 som i sin textlåda har shroud. Måste vara vit, får inte vara grön. Ska väl Wall of Denial komma fram i alla fall och det gör den. Jajamän. Gå och söka på flavortext också. Se om det finns någon flavortext som heter Billy här. En 2-2 för 2. Prepare någonting with Billy Cat Tales. Jag tror inte det var mig de pratade om, men det går att söka på flavortext. Konstnär kan vi söka på. John Avon som är en trevlig kille. Vi vill se alla artefakter som han har gjort. 36 artefakter har han gjort. Ja, de ser ut så här. Kan söka i expansion då efter slinna att jag vill se högst rarity då från Dragon Maze till exempel. Kommer det fram i den ordningen? Vill jag ha dem med mest toughness från Conspiracy? Sorterat då efter toughness.
Så kommer de med högst toughness fram här och ja. Som sagt, programmet sticker ut på nätet och laddar ner bilder om det behövs och även hämtar, som vi ser här då, lite prisinformation då om korten. Båda sidor Atlanten. Och beroende på vad man ställer in för värde här då, 37 dagar. Så nästan om vi söker på någonting eller uppdaterar eller vad man säger då, så de sista 37 dagarna ska den kolla om priset har gått upp eller ner under den tiden då. EU-priset då upp 9% på den tiden. Här kan man ju se, då har vi ett kort som har gått upp ganska mycket, 30% på lite mer än en månad i foil då. Vanliga paper då, inte så intressant. Som vi ser då, de här korten, ta något kort som har lite mera innehåll kanske. Progenitus kanske. Han är ju printad i Conflux Modern Masters. Fyra utgåvor här då, så man kan trycka i den i en utgåva. Relic of Progenitus, 7 utgåvor. Får alltså bild här då på bild och pris då till och med, som ni ser. Kan det ha varit Sarah Angel som var tryckt i många utgåvor? Nej men 42 utgåvor finns hon i då. Var ju rare från början här. Det går i det här programmet också då att ha lite lister. Så att om en leklista då, min Primicon leklista, där du kan lägga in kort, ta bort kort, uppdatera kort, flytta kort mellan lekarna. Boom, och min Primicon in i Lasav för att flytta tillbaka den. Ja, det gör jag sen. Hävlist med annan typ av lite mer data, man säger då, noggrant data. En leklista är ju bara korten rakt upp och ner då, utan condition och så vidare då liksom. Men en hävlista har jag gjort då, som ska vara lite mer, du kan ha kommentera kort då, man säger liksom, om det är en broken edge på det kortet och det visar sig att ja, det här kortet är inte near mint, det är bara good liksom. Så uppdaterar vi det, så ser du det mellan, om jag har tre stycken Frosty Tanner då liksom, så de olika ID också som man ser. Det går att flytta korten mellan de här listorna också då. Kan flytta in då två sådana dit, spara en, så är det gjort då. Även bara ta bort så försvinner de helt. Går även samtidigt som du stoppar in kort i en annan lista då. Du kan alltså lägga till mer kort än vad du har då, som du sagt, flytta den du har, plus att vi lägger till 7 med de här värdena då liksom, hamnar de där istället. Och då har vi också då den här funktionen är riktigt trevlig faktiskt, snabbsökning om man säger så då. Man bara söker på M11 Grave, så kommer allt från M11 Grave upp här. Om det bara finns en träff så kommer jag kunna stoppa in den rakt i en lista här. Kan visa då, säger du att vi gör en direct have lista här då. Så kan vi göra en ny lista då som heter Today Draft till exempel. Så om vi tar då M11 eller Great Titan, så är det att den stoppar in den direkt i den här listan då. Man kan fortsätta då. Frost Titan, M10, Baneslayer. Vad är det för kort från Lorwyn man kan stoppa in? Jag vet inte, finns det någon Sour därifrån kanske? Jajamän, Sour of Temptation. Rise of Eldrazi, har väl en Drana kanske? Jajamän. Den här sökfunktionen då uppdelad i, kan man säga, i fem delar då. Det ena är först att man söker på expansion då typ. Så typ då
Eventide. Andra delen är rarity då, så vi kan ta rare tender. Det borde bli en bloom tender från Eventide. Och det behöver inte skrivas på det sätt som vi gjorde där, utan kan bara skriva Eve tender, se om det går då. Vilket det inte gjorde då för Eventide som utgåva och även modern event deck är samma då. Båda hade ett kort då med tender i sig och då får man smala ner det. Eller så kan man ju ta direkt härifrån då att faktiskt jag inser då typ att det var det här kortet jag ville ha. Use me. Då hamnar den i listan då. Och 3 Jajamän, Kitchen Finks då. Som sagt, som du såg då. More CNC 3 Finks. Eller då Shadowmore Uncommon Finks. Fanns bara en träff på det då. Det är ju typ som sagt, M11 Grave fanns det ju mer på här då som vi såg. Och men jag ser att det finns ju bara en som är Mythic då. Som andra ord så kan jag säga M11M Grave. Så åker Grave Titan in där. Och även då fanns, var det väl ända på CMC6 då. CMC6 Grave. Ja. Yeah. Om kortet till foil. Så. Alltså då tar som Conflux. Noble. Och ett F på slutet. Jajamän, då markerar den, som ni ser utan här då, kortet var foil, som ni la in i min lista. Och även då om jag vill ha en kommentar. Och då kan vi ta liksom, någonting som kostar 4, Kali, han är foilad. Och comment, this card is good. Jag ser att kommentaren följer med till andra sidan här också då. Foil. This card is good. Och det var Kalitas då från Oath of Gatewatch. Och det går ju även då att om vi tar nu Today's Draft här då. Kortens nuvarande värde då 150 euro då, om det var så att jag hade draftat upp dem här idag. Trendvärdet då. Trycker på feed-knappen här nu då så kommer det att uppdateras i realtid och korten kommer att allt eftersom även hamna i den här listan då. Då kan jag alltså se värdet i hela tiden. Då säger att det är att man köper en hel pile med kort utav någon då, till exempel. Så stoppar vi in ett annat kort här nu då. Vad vet jag. Har vi någon gitter därifrån? Ja, det hade vi. Ser vi då. Den kostar inte så dyr som jag trodde. Men 9 euro för en gitter därifrån. Squares. Sword. Sword about in mind. Hoppar in här. Gå och uppdatera i efterhand här också då om man vill. Då. Det kortet var excellent. Broken. Update. Så är det gjort då. Blir lite dumt här eftersom att jag tog en rad för mycket. Men är det foil så blev det foil. Ta bort foilen från Kalitas. Funkar. Ta bort kommentaren därifrån. Funkar också. Kan man flytta han. Till någon annanstans kommer också funka. Och de här korten här i sen då. Allt efter. Man kan trycka på dem då. För att få fram en större bild. Går att ändra värdet i sen då. Allt eftersom om vi ser att korten är mer eller mindre värda än vad trenden var. Så ändras det direkt här då. Om det är så, ska jag hitta en sån lista här. Inte säkert att jag har en sån. Jo, den här listan var sån. Om det är så att man inte hittar ett kort, om den inte går ut på nätet och hittar ett giltigt värde, så markeras det som namn här då. Finns inget värde. Och därför då så är värdet här gråmarkerat. Och det är för att man ska vara observant på att de korten huggs upp här då, det står någon på dem och då får man gärna stoppa in ett värde då, man får kolla upp det manuellt då det, och ge dem ett värde och så fort man har gett alla ett värde då blir den vitmarkerad eller vitfärgad och visar det symboliserar då att nu har alla korten fått ett värde.
Så man inte lurar sig själv där och att det är kort som inte fick ett värde. I programmet så går direkt ifrån denna rutan också då faktiskt att stoppa in då direkt i listan. Jag vet inte om jag sa det, men det går. Går även att stoppa in på Cardmarket då. Det tänker jag inte göra nu, men jag kan sälja den på Cardmarket för ett värde jag stoppar in här om jag har flera stycken. Condition, comment, trycker på sälj här nu så kommer den faktiskt att hamna på min Cardmarket till försäljning. Nu har jag ju inte den så det skulle vara dumt om jag tryckte på den då. Jag skulle kunna stoppa den i en vantlista om jag vill då. Cardmarkets vantlista. För detta programmet är ju uppkopplat mot Cardmarket då med mina credentials eller hur man säger dem. Detta är min Cardmarket-lista. Är det. Man kan uppdatera kort. Min vantlista här är då allt eftersom vad, ja, man vill ha den från en annan utgåva eller vad jag vill då liksom och pris och så vidare. Jag kollade även typ kort jag köpt från Cardmarket. Det var något jag köpte nyligen här och från där. Och nu åker jag på GDPR här då när jag lämnar ut hans adress där. Och ser man i alla fall vad den säljaren då hade för referenser. Han har sålt ganska mycket kort, ser det ut som. Inte köpt så mycket kort. Ser ut som ganska bra ratio på vad som kommer fram och inte. Så det är säkert en väldigt trovärdig serie. Jag har ju köpt massa kort, det ser du här i listan. Jag har även lagt in i programmet en funktion som gör att den går ut och kollar de korten som har ändrat sig mest under given tid här då. 31 dagar. Alla kort över 5 spänn. Jag vill hitta 10 kort som är mythic, ofoilade. Då har vi den, kommer upp förslag där då med de korten som har den högsta prisförändringen då under 30 dagar. Och det gäller lite då om man ska köpa eller sälja kort då. Om man sitter på massa av de här korten och ser att de håller på att dra iväg mycket pris då kanske man passar på att sälja dem. Eller kanske till och med då om man ska hitta ett tillfälle att köpa kort eller så. Kan det ju vara så att kan man ju tänka själv då om korten kommer dra iväg ännu mer liksom. Så det är väl en ganska intressant funktion egentligen. Kanske något jag ska fila lite till på eller så då. Elemental token till den. Ja visst. Fräckt. Jag tycker det är lite fräckt det där med att kunna visa del 1, del 2 och även meld. Så tycker det är lite coolt. Den här snabbsöklistan, hej, det var till mig, men jag tar det sen. Den här, det går att söka på samma sätt i den här rutan som där quick searchen då, så att säga. Liksom. Vi tar då Morningtide Mutavolt till exempel. Om man läser och söker via det sättet då, så är det ganska snabbt typ... Ja, blev lite stum nästan vad jag skulle söka på, men ja, campaignsliv var därifrån också. Ja, det var den väl. Och typ från Reborn har vi en Lord of Extinction och även en Lich Lord of Unks. Ja, nej, jag hade ju telefon på mig där så jag får la ta det. Men tack för att ni tittade.